Tjo tjo allihopa, välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er ute i världen, för att det är det måste helt enkelt. I dagens nya video tänker jag testa de här. Linus choklad. De är rätt dyra. Den här liten påse. Det var en sån liten påse. Gick på 40 spänn. Är dyrt. Men vi undersöker den. Så ser vi. Det är som en liten rund kula. Lite chokladkula. Och gud vad god den var. Här är det. Och vi var. Mjölke och mjölk som också grädd nog jag typ. Gud vad det var god. Jag rekommenderar dem att köpa dem faktiskt. De har olika choklad typ sånt. Nu kommer jag till den här betygssättningen. Du. Ni det här får faktiskt 5 av 5 av mig. Toppen godis och gott choklad helt enkelt. Så här choklad man kan njuta riktigt och ta en tugga då och då. Riktigt, alltså mjuk och saftig och alltså len i smaken. Jättegod var den faktiskt. Smälter riktigt i munnen och jorden också. Så 5 av 5 får de mig. Jag rekommenderar dem. Jag hoppas att ni gillar min video där jag testade Linders choklad. Så syns vi och hörs i en annan video. Ha det bäst allihopa, sköt om er och en fortsatt trevlig jul. Hejdå!